Hej igen. Ut och går här efter kusten. Vet inte riktigt när den här filmen kommer att läggas upp eftersom det verkar som min mobildata är slut. Jag är nog lite för aktiv. Ganska nice. Morgonpromenad. Ja, det är ju som sagt var ganska allvarligt nu, kan jag tycka. Hur läget har blivit. Hur svårt det är att koppla ur systemet. Och alla ska gå åt samma håll. Det var två grabbar som hälsade på mig igår i alla fall. Jag tror att de hette Erik och Andreas, 30-årsåldern. De kommer komma tillbaka. Det var väldigt kul. Jag får ju som sagt på 250 frågor om dagen och ganska många som säger att de ska komma och hälsa på mig och som inte har kommit och hälsa på mig. Så att jag är ju lite skeptisk. Fick de höra också. Men som sagt var, engagerar tydligen en del i min kamp här. Och det är klart det här med utomjordingar. Att det skulle ha funnits några som utvecklats längre än oss och lämnat, så att säga, planeten. Det är ju inte helt lätt att ta in oss. Det förstår jag. Jag kan ju bara säga vad jag tror och vad som händer mig. Det enda jag kan göra. Det här UFO:t som jag tyckte att jag såg i alla fall, och som jag rapporterat att UFO Sverige, en på DN som jobbar där, fick ett långt svar. Där han hävdade att det var Jupiter som nu syns tydligt och bla bla bla. Det var några dagar efter i alla fall. Då tittade jag i samma ljus åt samma håll och riktning. Och då fanns inget så starkt ljussken just på den platsen. Att det inte rörde sig var tydligen medvetet utav Alien Mantis eller Groder eller vad det nu är för någonting. Jag pratade ju med dem i telefonen till mig efteråt. Ja, det här är ju sanslöst alltså. Och pengar. Hur ska jag liksom få ihop det här? Jag kommer inte kunna ha råd att betala av alla mina lån. Naturligtvis. Och frågan är om jag får några pengar från Alfa-kassan. I och med att jag har i stort sett gett upp jobbsöket. Det är ju ingen idé. Alltså då har man varit naken på nätet så har man varit naken på nätet. Då får man inga jobb. Jag går ju snarare ut med att vi ska vara nakna. Män ska vara nakna för kvinnor. För att det är kvinnans tur nu. Det är ju liksom det matriarkala som gäller. Och det är fler och fler som kontaktar mig. Och det är inte bara nyfikna, fnittrande tonåringar kan jag säga. Vilket är väldigt, väldigt intressant. Ja, vad fan? Vad gör det? Jag bryr mig inte. Och jag tror att det är fler män som skulle kunna tänka sig det här. Det är ju otroligt hur låst och fast allting är. I normer. Ja. Nej, vi behöver ett manligt initiativ som sagt va. Som tar tag i det här. Och bryter oss loss ifrån systemet. Och bygger mobila enheter på alla möjliga håll och kanter. Utifrån våra förmågor som vi har. Inte akademiska poäng. Utan det handlar om att göra saker utifrån vad man tycker är roligt och vad man, ja, gillar helt enkelt. Då lär man sig. Det är intressant också hur det är att bo i en husvagn. Ungefär som att bo i en båt. Man hela tiden löser små problem. Liksom fixar och donar. Min båtnyckel blev nu en husvagnsnyckel. Så att jag liksom hittade den för att den andra ringen var alldeles för liten så nycklarna ramlade av, fullständigt livsfarligt.
Alltså hela tiden små grejer som man måste liksom tänka praktiskt. Och jag tror att det där är, liksom ligger lite grann i det gotländska också. Här har man levt åtskilt ifrån fastlandet. Man har varit tvungen att klara sig på fiske, på jordbruk, på ja, det som har funnits liksom. Så det är naturligt att det är den här platsen vi ska göra det här på. Och nej, jag får nog helt enkelt spara x antal 10 000 från det lånet med lägst ränta. För att försöka tänka vilka utgifter blir det nu på telefonen, maten, ungefär hur mycket kommer jag göra av mig på sommaren. Och så kör jag. Jag menar, Almedalen och runt omkring där. Har det liksom inte hänt något? Har jag inte lyckats skapa den kraften och det partiet liksom som kan göra skillnad? Då är det ju liksom ingenting. Då är det här en fantasi som inte håller gentemot omvärlden. Möjligtvis kanske jag kan få något litet jobb lokalt liksom genom att ja, det behövs städning på en camping och alla kanske inte kommer på plats när det är sommar. Och, alltså det är nog mest sannolikt att jag kan dra in pengar på det. Annars är det liksom ingen idé. Jag har lackningar, jobbsöket helt vad det gäller systemet. Men jag hoppas jag har visat att jag har en del förmågor och kan en del. Precis som du. Vi kan allihop. Så är det bara. Fast de vill ju inte att vi ska se samband. De som styr det här. De vill ju att vi ska befinna oss i små fack, små enheter och inte se varken samband eller helheter. Och som sagt var, får vi fart på det här så det blir ringa på vattnet. Fler kan komma till husvagnen och ha frågor och möten och göra lite grejer. För här behövs det ju startas Facebookgrupper och här behövs det ju göras en hel del alltså. Då tror jag på det här. Definitivt. Och jag kommer göra allt jag kan. Det som står i min makt. Mer kan jag liksom inte göra. Men som sagt, det är oerhört intressant. Vilka stora krafter som det är. Som vill ha oss i samma system. Och betala, betala. Pengar, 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 pengar. Vad fan har kommit på pengar kan man undra. Borde ju gå och hitta på något bättre, eller hur? Och är det så farligt att tjejer har fri sexualitet eller får vara på diverse? Jag menar, killar kollar på porr och är otrona mentalt och har varit så i alla tider. Varför ska det vara så konstigt att tjejer ska få vara också kunna separera sexualitet, kåthet från romantisk kärlek och vänskapskärlek och alla möjliga andra kärlekar som finns? Det är för mig en gåta 2017. Nej, framför ett nytt system. Manligt initiativ visar vägen och naturligtvis behöver vi utveckla ett holistiskt system så vi lär oss mer om oss själva. Hörrni, ha det så riktigt bra nu, så får vi se när den här publiceras. Försöker skaffa lite mera megabyte. Puss puss.